Sen går vi då på punkt 5 och det är uppföljning av miljöstrategi. Och vi har glädjen att ha vår förre miljöstrateg med oss ikväll som ska föredra lite kring, kring den här miljöstrategin. Men först ska jag bara redogöra för en liten sammanfattning då inför detta. Och den lyder så här: i juni 2015 antog kommunfullmäktige miljöberedningens förslag till miljöstrategin. Det skedde den 10 juni 2015. Miljöstrategin innehåller åtgärder som ska genomföras under perioden 15-20 och ska bidra till att uppnå de politiska målen. Och så citeras det: kommunen har en stark miljöprofil och kommunens verksamheter är ledande och ett föredöme i arbetet med att skapa det uthålliga samhället. Åtgärderna i strategin ska också bidra till att alla invånare, företag och anställda ska få kunskap, vilja och förmåga att ta ett djupt ansvar för vår miljö. Miljöstrategin bidrar även till att nå kommunens vision om lokala miljömål. Åtgärdsarbetet utifrån miljöstrategin ska följas upp årligen i anslutning till årsredovisningen och ska redovisas till kommunens ledningsgrupp och kommunfullmäktige. Detta är den tredje uppföljningen av miljöstrategin som vi då gör idag alltså. Det har genomförts en rad åtgärder under 2017 och det pågår ett löpande arbete kring många. Nu är drygt 50 av de 71 åtgärderna genomförda eller pågående. Dock har inte alla åtgärder med prioritet i ett ännu påbörjats eller blivit genomförda. För att alla åtgärder i strategin ska kunna genomföras behövs såväl löpande arbete som satsningar under kommande år. Till denna föredragning så hälsar vi då Nina Lindholm välkommen att ytterligare föredra ärendet. Varsågoda. Tack ordförande, fullmäktige och åhörare. Nu är vi i princip halvvägs i genomförandet av miljöstrategin. Den ska genomföras under perioden 2015-2020. Och det är en milstolpe egentligen nu när vi har kommit halvvägs i denna. Vad innehåller då miljöstrategin? Jo, det är uppdelat i 6 stycken områden. Det handlar om klimat, det handlar om transporter, samhällsplanering, kunskap, engagemang, naturvård och giftfri miljö och hållbar konsumtion. Här är ett schema som visas i miljöstrategin när de här åtgärderna ska genomföras. Så det som är med prioritet 1 är det som är närmaste tid och det med prioritet 2 och 3 kommer längre fram i tid. Men ambitionen är att alla åtgärder ska vara genomförda till 2020. Och åtgärderna är av blandad karaktär. Det kan vara större åtgärder, mindre. En del åtgärder riktade direkt till förvaltningen jobbar internt. En del åtgärder är mer riktade externt och i samarbete med andra. En del åtgärder är också löpande arbete och andra kan vara mer avgränsande. Så jag bara klickar rätt här. Hur har vi då arbetat med miljöstrategin i förvaltningen under året? En grundtanke har ju varit att miljöarbetet inte ska vara något separat spår utan det ska ingå i övrigt arbete. Så därför har det integrerats ihop med kvalitetsarbetet och mål- och resultatstyrningsarbetet i kommunen. För att genomföra de politiska målen så finns det aktivitetsplaner som alla enheter arbetar med. Och under det målet som handlar om att vi ska nå en bättre ranking i den här nationella miljörankingen så har vi kopplat miljöstrategin i där. Och det gör att alla enheter är ju på ett eller annat sätt inblandade i miljöarbetet så att det här då ska kunna nå ut till alla. För att underlätta för förvaltningen att jobba med det så togs det under 2016 fram en miljöhandbok på intranätet och där har det samlats styrdokument och extra information som ska underlätta för arbetet. Tidigare år så har vi arbetat direkt ifrån miljöstrategin men i höstas så tog vi fram en ansvarsfördelning för förvaltningen. Så att det blir tydligare vilka enheter har ansvar för att genomföra de åtgärderna som är kvar. Här har vi haft huvudpunkt på 2018. Men det kan behöva tas fram en
en fortsättning på denna under kommande år. Det har ju kommit nya globala hållbarhetsmål som även kallas Agenda 2030. De är hållbarhetsmål som innehåller både sociala dimensionen, den miljömässiga dimensionen och den ekologiska dimensionen. Vi har ju lokala miljömål som utgår ifrån de nationella miljömålen. I uppföljningen har jag visat här vilka av de globala målen som också genomförandet av planen hjälper till att göra. Jag går igenom de här kapitlerna och ger lite små godbitar vad som har genomförts under året. Vill ni ha det fullständiga vad vi har arbetat med så får ni läsa i rapporten. Men pågående arbete med klimatarbete, det är energisparande åtgärder på många olika sätt i förvaltningen. En del av de här aktivitetsplanerna har varit att det var en obligatorisk åtgärd för alla enheter att jobba med energiåtgärder. Och det har visat att väldigt många enheter har gjort detta. Det kan tyckas som små saker att man jobbar med det här att stänga på kontoret, släcka på kontoret, stänga av datorer och så. Men i det stora hela så gör det väldigt, väldigt mycket. Andra större åtgärder, det är exempelvis det som bilden visar här, solcellsanläggningen på Kullingshemmet. Sen sker det också andra energibesparande åtgärder runt omkring i förvaltningen. Men vad har vi kvar då? Det som är prioritet 1 som vi ännu inte har genomfört är att aktualisera vår energiplan. Så det har vi ett stort arbete kvar. Med prioritet 2 så har vi åtgärder också att ta fram riktlinjer för en hållbar byggnation och renovering i kommunen. Nu har vi den nya skolan. Den ska jag ansöka om svanemärkning. Så vi har gjort ett praktiskt arbete här. Men det som står i miljöstrategin är att vi egentligen ska ta fram då riktlinjer som finns för fortsatt och kommande arbete. Sen också att arbeta för att underlätta för andra i kommunen. Och det är då att ta fram en modell för energi- och klimatsmart byggande. Men det har vi med prioritet 2 och som kommande utmaning. Inom transportområdet då har vi ett politiskt mål med gasdrivna fordon i förvaltningen. Nu har vi inte riktigt nått målet, men vi ligger bra till i alla fall. Målet har ändrats för 2018 så vi även öppnar upp för andra fossiloberoende fordon. Så att vi öppnar upp även då för el- och hybridbilar. Ett tidigare politiskt beslut gör ju också att våra samhällsbetalda transporter ska drivas med gasfordon. Och det nya skolskjutsavtalet från i somras gör ju att vi nu har enbart gasdrivna skolbussar i kommunen. En annan del var tillgängliggör att det finns hyrcyklar för allmänheten och det finns bland annat på stationsområdet och på Tånga. Vad har vi då för utmaningar kvar? Det är att jobba vidare med gasfordon och andra fossiloberoende fordon. Det finns delar i miljöstrategin som också är att vi ska jobba vidare med gång- och cykelvägar, ta fram plan för det. Och mer för att underlätta för allmänheten med hållbara transporter, som exempelvis laddningsmöjligheter för elfordon, bilpool för allmänheten, tjänst för samåkning och även då kampanjer och uppmuntran för allmänheten. Men det är sånt som också ligger lite längre fram i tiden. Kring hållbar samhällsplanering så är det mycket arbete som pågår idag och det som finns med i miljöstrategin. Det är att man alltid ska ha med energihushållningsaspekter i fysisk planering. Att man ska se till att det finns en närhet till grönområden för alla i staden. Att man ska ha med ekosystemtjänster i samhällsplaneringen. Och det är alltså vad vi kan nyttja ifrån naturen. Det kan exempelvis vara vattenreglerande tjänster som vi får ifrån naturen om vi behandlar det på rätt sätt. Planera för kollektivtrafik och även prioritera för cyklister och fotgängare. Detta är saker som görs idag. Men utmaningen är kanske att tydliggöra egentligen mer vad är det vi gör och visa upp det. Fortsatt arbete också med dagvatten och avlopp. Det är också ett arbete. Kring rik och frisk natur så var ju en del det här med att förebygga negativ miljöpåverkan.
Det här har vi kopplat in de här aktivitetsplanerna för enheterna. Och här har man förutom det med energi som jag sa innan, jobbat med kemikaliehantering. Man har även ökat sin kunskap kring miljöpåverkan från enheterna. Man har haft besök bland annat från renhållningssidan eller av mig, eller att man har diskuterat på sina APT vad är det vi har för miljöpåverkan och vad kan vi göra för att minska detta. Det pågår arbete med avloppsinventering. Medborgarnas delaktighet var en bit i här, och det är ett sådant arbete som egentligen aldrig tar slut, för det kan man fortsätta göra bättre och bättre. Arbete med stadsodling, det finns ju mark för kolonilotter och arbete pågår ju med förening där. Marknadsföring av våra naturvärden, det är också en del. Här har vi genom här Infopoint som har bildats bland annat på Tånga och stationshuset gett ytterligare möjligheter för invånare och turister att upptäcka vad vi har här i Vårgårda. Miljöövervakning på hemsidan är en del och där har informationen utökats. Här har vi kvar en del områden också, och det är också prioriterat tillsyn vid vatten. Rösta upp och tillgängliggöra Kyllingsån och Sävåns närområde. Det finns en plan för det, men det som är kvar det är att genomföra detta. Nu är vi på kommunen. Ta fram en vattenförsörjningsplan, är något som är kvar. Vård av tätortsnära natur, det är att kanske mer i styrdokument visa vad vi vill här. Det är inte så mycket som finns inskrivet idag, så det finns ett arbete kvar att göra. Och samma och medverka i mer projekt för växt och djurliv. Till nästa kapitel, giftfri miljö och hållbar konsumtion. Här är ju områden som det pågår arbete med och som kanske egentligen inte heller blir slutförda. Ett är ju ett politiskt mål med ekologiska livsmedel, och det jobbar ju kostenheter och andra enheter med kontinuerligt. Även det här att ha närproducerat svenskt och klimatanpassade livsmedel är ett arbete som pågår med. Vi har tagit fram en upphandlingspolicy och riktlinjer för att ta ekologisk hänsyn vid upphandling. Men här är också ett pågående arbete med att tillämpa detta. Och detsamma med att vi har en inköpsanvisning hur vi i förvaltningen ska göra rätt inköp ifrån de här upphandlingarna som vi har. Men det är ett löpande arbete med detta. Inom det här kapitlet så är det fler områden, och matavfallsinsamling är ett. Det påbörjades 2016 och fortsatte med införandet under 2017. Internt i förvaltningen så har det också varit att vi har jobbat med ökad källsortering, så att utöver att vi har infört matavfallsinsamlingen internt så har vi arbetat ute på enheterna att öka källsorteringen. Stora informationsinsatser genomfördes både 2016 och 2017 ifrån renhållningsenheten. Både externt för allmänheten, men även internt i förvaltningen. Kemikaliehantering, det var en del som var med i de här aktivitetsplanerna, så det har enheterna jobbat med. Ett lite större projekt som har pågått under året, det är kemikaliesmarta förskolor och fritids. Här är alla kommuners förskolor och fritids med, där man jobbar efter att ta bort mindre lämpliga, främst leksaker. Och varför man jobbar med det här, det är att man har ändrat lagstiftningen för leksaker de senare åren. Dels 2007 och sen 2013, där man då skärper vilka kemikalier som får finnas i leksakerna, alltså produkter för barn. Och man är väldigt rädd av sina saker, på egentligen både gott och ont. Men här har vi utgått ifrån att ta bort det som är äldre än 2007 till att börja med, och då ofta mjuka, kladdiga plastleksaker, för de innehåller oftast mjukgörare som inte är några trevliga ämnen att ha för barn. Alla enheter är med, och alla har en kontaktperson som också har fått extra utbildning inom detta. Och vi har även bytt ut alla bilmadrasser i förskolorna, så att barnen ligger på nu nya svanmärkta madrasser med då skärpta kemikaliekrav för. Projektet fortsätter under året. Avfallsplan, det är en del. Det finns nu konsulter som arbetar med att ta fram en ny
lokal avfallsplan. Tidigare har vi antagit den regionala planen, men under 2018 så kommer det komma en lokal avfallsplan också. De utmaningar vi har är ju fortsatt att jobba med kemikaliehantering ute i alla enheter som har kemikalier. Fortsättning med kemikalieprojektet för förskolor och fritids. Det som också var sagt är att ta fram en handlingsplan för förorenade områden. Det har vi kvar som utmaning. Och samma jobba externt med att lyfta fram och gynna hållbar livsmedelsproduktion och livsmedelskonsumtion. Det sista området, det handlar om kunskap och engagemang. Här är det mycket som har genomförts under året. En del var att jobba med miljöledning i förvaltningen, och det är alltså, kan man säga, ordning och reda på miljöarbetet. Att vi har de styrdokument som behövs och att de är tillgängliga. Vi har inte något övergripande miljöledningssystem, men arbetet är uppbyggt för att man skulle kunna ta steget vidare om så önskas. Miljöredovisning, det görs årsredovisningar, och även egentligen den här uppföljningen av miljöstrategin är en typ av miljöredovisning. Vi är medlemmar i Sveriges ekokommuner och arbetar också vidare med det. Att förbereda kommunen för miljödiplomering, det går hand i hand i det här miljöledningsarbetet. Så vill man längre fram sen ansöka om miljödiplomering, så finns det en grund. Vi har en enhet som var väldigt intresserade av miljöarbete, och det var Ågatans gruppboende. Och de ställde frågan i början på förra året, vad kan vi göra för att komma vidare i miljöarbetet? Och då föreslog vi miljödiplomering, och de har jobbat med det här under året, och efter sommaren så blev de diplomerade. Då jobbar man med ett nationellt system, och det kommer då en extern revisor som har granskat miljöarbetet. Så de är ett gott föredöme för förvaltningen, och förhoppningsvis då kan inspirera andra enheter och jobba vidare. Grön flagg, det är ett arbete som man kan jobba med i förskolor eller skolor. Här jobbar man med miljö och hållbar utveckling, och det riktar sig till hur man får med barnen i arbetet. Här är det Algutstorp förskola och Kiesbergs äventyrsförskola som blev grön flagg certifierade i våras. Och då har man nu påbörjat sin andra resa i det här arbetet. Då man då väljer ut ett antal utvecklingsområden som man jobbar med tillsammans med barn och eleverna. Och likadant här, förhoppningsvis så kan de inspirera andra att gå vidare i det här arbetet. Lite andra delar. Det är framtidsdagen. Det här konceptet tog vi fram för 2 år sedan. Och nu i maj så kommer den tredje upplagan av framtidsdagen att bli. Och det är ju en del i att inspirera våra invånare. Dels där att visa upp vad förvaltningen jobbar med, men även möjlighet för lokala företag, föreningar, och visa hur man jobbar med hållbarhet. Och förhoppningsvis hjälpa till för att få en mer hållbar livsstil. Mer information, det är också det utökas information på hemsidan och andra delar. Några exempel på goda delar som vi har gjort för övrigt i kommunen, det är att vi har rapporterat in våra åtaganden för den regionala klimatstrategin. Och det hade vi möjlighet att kunna göra eftersom vi redan hade bra mål och politiska beslut ifrån er. Vi jobbar även med det nationella projektet med Fossilfritt Sverige, där vi har kunnat rapportera in att vi har ett mål att jobba med en fossiloberoende fordonsflotta. Vi deltar också i en internationell rapportering med våra klimatåtgärder och visar hur vi jobbat med utsläppsminskningar. Och det är även en kampanj som Världsnaturfonden genomför varannat år. Och vi är en av 8 kommuner i Sverige som är med på detta. Och det är en del liksom för att föregå med gott exempel och visa vad vi gör. Vi har självklart kvar utmaningar inom det här området. Det vi inte har genomfört än, det är att ta fram en mall och börja arbeta med en hållbarhetsanalys i förvaltningen. Ta fram ett internt miljöpris har vi kvar. En stor del som ligger som prioritet 2, det är att utbilda alla anställda och förtroendevalda i miljöområdet. Så det är någonting som förhoppningsvis kommer de närmaste åren. Sen vidare jobba externt, stötta företag i miljöarbete
undersöka möjlighet att bli en Fairtrade City tillsammans med företag och även hjälpa till att lyfta fram hållbara produkter och tjänster som vi kan göra ytterligare. Det här var en väldigt kort sammanfattning av vad vi har genomfört mestadels under året. Det är en jättebra grund vi har i miljöstrategin. Men man ska ändå ha med sig att det är ju inte allt i miljöarbetet, miljöstrategin. Det händer mycket i omvärlden. Det kommer nya krav från EU, från nationellt sett. Krav, direktiv och lagar. Det finns också mer förväntningar på kommunen att man ska jobba vidare i miljöarbetet. Det är långt vi har kommit till detta, men man ska ändå ha med sig att vi kan inte bara stilla oss blind på att miljöstrategin är hela kommunens miljöarbete. Men miljöberedningen, jag tycker ni hela fullmäktige ska ha en stor eloge att man tog fram det här dokumentet. Det är inte många kommuner som jag känner till i de nätverken vi har varit med i som har så här tydligt för förvaltningen hur man ska arbeta. Så det är en väldigt, väldigt bra grund som vi har här. Så egentligen avslutningsvis, det är ju det syftet med miljöstrategin och det här politiska målet vi har, att Vårgårda ska sträva efter att vara ett hållbart samhälle. Och det åstadkommer vi genom kunskap, engagemang, framtidstro och mod att vara ledande i miljöarbetet. Så tack så jättemycket. Tack själv, Nina, för att du kom hit och hjälpte oss med uppföljning av miljöstrategin. Tack så mycket. Till detta, innan jag lämnar ordet fritt, så har då kommunstyrelsen föreslagit att kommunfullmäktige tar del av uppföljningen av miljöstrategin 2017. Det är det förslaget till beslut som finns hittills. Kan vi anse att föredragningen är klar? Ja. Så vet jag. Och då lämnar jag ordet fritt. Det är någon som vill yttra sig med anledning av miljöstrategin. Marianne Andersson, Centerpartiet.